og beinleiðis vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve ved Førja ungdomsra og Fráskaparsetur Førja. God dag og velkommen til ungdomssendingene og beinleiðis. Sendingen som vittjer hva ung og lesende takas vi, både seriøs og oseriøs. Vi pratar hver viko ved lesende som har omkranhått skilja seg fra fjøltene. Ungmannafeløgini Kjakast og kommande vikskifte ved romrødt. Velkommen! Ja, för vi med annat då så vi tror jag nämner handskön i hand och kaffenkna Ungt, virki som vi vikskifte. På för ungmannafeløgini komma Kjakast och årstörer vi Stefan Skåren. En läsande från Fráskaparsetur kommer att greja fra hur det att gänga Setrinum och kommer att greja fra en uppgave som vi kommer att skriva. Att säga att det som för vi att ta oss syndrom och fotbollsliga och att ända vi ta oss vid det som händer kommande vikskifte. Tider velkommen til å sende dere en sms på av telefon 503-95-95 eller vi merker av åsøyene av Facebook. Her til greier fra hva tikkere av vikskjøt TV bjøa. Øt som skriver inn vi i kappingen om 2 ergångmerker til store tonlaga tiltaket Klimax 2013 som vi i Klaksvik og døgn 24. og 25. mai. Men åren vi kommer til alt dette, så kommer vi lykke greia sinter fra hva vi bare som sitter her ved bordet. Maren, kan du fortelle syndrom til Kjalla? Ja, det kan jeg. Jeg er mer enn Eidskort. Jeg er i 18 år gammel. Jeg kan ikke utrya S i Høydelund. Bygger vi i havn, i Estepøynon. Og vikskjøft noen arbeider som bartender i Rex. Og ja, annars hadde jeg ikke så noe å si om meg. Hva vi tar, Bøye? Ja, jeg heter Bøyberg, og jeg er 18 år gammel. Jeg er ikke av Ørnarja handelsskolen her i havn, og til at du tror jeg linjene som er her ute. Og i frytiden kommer, så ikke jeg øyne kan anbosvimleik, og er i eisne venner her. Og annars så har vi eisne arbeid av Smyrlein som check-in startsfolk. Alright. Ja. Nu får vi til le, og vi da olvar for gang. Men telefonen må være 503-95-95, her de kan skrive hva de får gjøre vikskiftene. Og nu får vi til Macklemore, Thrift Shop. Hey Macklemore, can we go thrift shopping? What? I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Now, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, Damn, that's a cold ass honky. rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, set my gator shoes. Those are green, draped in a leopard mink. Girl standing next to me. Probably should've washed this. Smells like R. Kelly sheets. But shit, it was 99 cents. I get copping it, washing it. About to go and get some compliments. Passing up on those moccasins. Someone else has been walking in bummy and grungy fucking man. I am stunting and flossing and saving my money. And I'm hella happy that's a bargain, bitch. I'ma take your grandpa style. I'ma take your grandpa style. No, for real. Ask your grandpa, can I have his hand-me-down? Velour jumpsuit and some house slippers. Dookie brown leather jacket that I found. Dig it. They had a broken keyboard. I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket. Then I bought a kneeboard. Hello, my ace man, my mellow. John Wayne ain't got nothing on my fringe game, hell no. I could take some pro wings, make them cool, sell those. The sneakerheads will be like, he got the Velcro. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
What she know about rocking the wolf on your noggin? What she knowin' about wearing a fur fox skin? I'm digging, I'm searching right through that luggage. One man's trash, that's another man's come up. Thank your granddad for donating that plaid button up shirt, cause right now I'm up in her skirt. I'm at the Goodwill, you can find me in the I'm not stuck on searching in the section. Your grandma, your auntie, your mama, your mammy, I'll take those flannel zebra jammies secondhand and rock that motherfucker. The built-in onesie with the socks on that motherfucker. I hit the party and they stop in that motherfucker. They be like, oh, that Gucci, that's hella tight. I'm like, yo, that's $50 for a t-shirt. Limited edition, let's do some simple edition. $50 for a t-shirt, that's just some ignorant bitch. I call that getting swindled and pimped. I call that getting tricked by business. That shirt's hella dough. And having the same one as 6 other people in this club is a hella don't. Peak gang, come take a look through my telescope. Tryna get girls from a brand, man, you hella won't. Man, you hella won't. Goodwill. Poppin' tags. Yeah. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'll wear your granddad's clothes. I look incredible. I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I'll wear your granddad's clothes. Damn right. I look incredible. Hey, come on, man. I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Ja, hata var Grandma's coat. Macklemore och Ryan Lewis vid Thrift Shop. Nu har vi kommit till den totten som kallas profileren. Och Boje, vill du greja sin där för att du det? Ja, vi tar idag finns ju tríggjar profiler vi och det är tríggjar närmagar av handelsskolan här i havn. Och det som tar här fel här på en tar alla närmagarna är fair vid det som vi kallar Ungt virki, som är en kapping som är nu om vikskifte. Ungt virki är för närmagar som stånar sitt egna unga virki. Ja, vi börjar här. Vi har redan kvistar här från handelsskolan i havn. Kvart är särskilt vi tycker unga virki och kvar alltid finns tycker hoskål från? Ja, vi till en skoluppgave och vi fick veta att alltså att det är sån capping är vi började i skolan och så fick jag veta att vi skulle välja en produkt att göra. Och här såg vi så tríggjar vidare Belgien, Kjak och Herman och Torur och så tog vi fram att det blev salt. Och det som är särskilt vid akkurat produkter till att det är salt för smatch och det har frammas inte förrjön och det har vi så arbetat i. Är det salt som det framlar själva? Ja, det är förskrivet. Kallt att säga salt vid smatch. Det är vidare till dem kört vid citron och persille och det är ordentligt gott att vi laxar. Okej. Och så är. Hur har du det arbetat vid Sverskatlandet? Alltså vi arbetar i 6 timmar om veckan i skolan. Annars har vi brukt och medalja lägga till hemma vid oss själva. Och är det klart till kappingen morgon? Det är det säkert, ja. Rowe Samuelsen, 2 kongress i handelsskolan i havn. Ja, det är en FS-uppbygging. Ja, kvart snurr tycker vi inte om? Nu måste jag säga att nekv avhåvert uppskott kom till Young Enterprise-kappingen, eller Ungt virki-kappingen, så är det SMS. Men vi tar så funnit upp på att just en sunnan orskdryck, så det ska vara kappingar för vi är orskdryckar. Alltså det säger att allt det här osunna som orskdryckar vanliga häva och i, det kör vi så bort ur för några substituter, alltså sunna substituter för. Och heter det snägga sitt framlägga själva? Ja, vi hjälpt för åkara så har vi framlagt vi finns en 220 dos på skjort och också. Smakar det väl? Ja, man smakar det en prototypa men smakar ner det, ja. Okej. Tack för idag. Beinta Danielsen, 2 gånger reisne i handelsskolan och tida var reisne ett ungt virki. Vad är särskilt vi tycker? Alltså nu har vi haft 2 verkskattlander, Arden, alltså som Arne sa kappingarna. Och vi fick gå vidare att nej, den verkskattlander skulle ha vi ätligt till ungkvar eller så säga. Och alltså vet är det enaste virki som vet om som lukar som
ordentligt helt fast i tøykoncepten som som vi gör en pistol, en bensinpistol. Tar du fyller bensin av bilen så drippar det ofta nere. Så gör vi en bensinpistol av nutjon som inte drippar. Och det kändes till att skriva några ungkvarv och sånt. Vi kom fram till det vi att ta vintern i dagen och så var en dronker och jag skulle fylla diesel av bilen. Och så fick han av bensin eller diesel av bilen och händerna och han hette det var irriterande. Och så vi manglade ett projekt arbetar vi i Värskatlandet och så hejda alltså en snäga ungkvar jag gör så ja blir bara vi. Ja, det är överst. Är det något som tid bara alltså är det något till framlägga eller är det bara en prototyp? Alltså som nu är här vi tar finns en prototyp. Och så vi skulle lägga som röjnarna testa någon vi tar finns ju öliga jobb från magn och öliga väläng och det kan lägga som runt där pistolerna för jag och det är så som om det kommer rycka så kör man det för vi arbetar mer vitt och ja. Så är det sånt till att allt så det kostar. Hur ser har det boarding nät att du kommer till fotjalian stol? Ja, så vi har funnit stol från Bollengötle och från Elting och så från Bacalao eisne och till hjälp att kunna rädda nekv och så får vi eisne ett belöp från Eik för att komma igång. Och det är alla för den där. Den uppe den Kjak. Hon ett lugnt ja. Hur så tycker du att det finns pengar? Det är great check och början att det var bara nej. Ett lut var björn font vi Jakob Jakobsen som står i Inte Fitness som så hjälpte jag kon ränek vi finner ingredienser och hjälpte jag vi skaffa det. Och så har vi finns gå till på från printmister inte lägga banner och annat som ska vara i basen Jakobsen. Och bara hur så tycker du? Ja, vi huxa som kan vi skulle spela som kan det vara relevant att spela. Vi spurte magn, eller ja, vi sendte flere e-mail ut til nek, og vi valgte så at samstarve magn. Og det visste jeg at det var øyla AH i vørene, og om nu bestolen for en godkjenning fra arbeidsrettelig så hadde jeg sagt at det er øyla AH i at røyna, eller at bruka disse pistolene. Så vi fikk ja, vi da bare finner fortsatt en stol herfra, og eisene altså stol fram til. Vi tar eisene spurte eisene tríggjarna til vi til det er relevant å spyrja til at til nek vi trykta gjør vi dør som tryktna ut av bensinstunden og her finner vi eisene fortsatt stol fra og så omframt til som vi finner fra eik. Har var tid när atlan om att framlägga så bestålna alltså i vägen eller är det bäst ett effektivt projekt? Nej, alltså vi tar en prototyp som säger och vi ska föra rent och korna. Och så hvis man vinner kappingen så är det alltså ganska lättare att föra ut och gärna vikta men det är absolut något som vi det AHI och som vi det atlockna där på vi och säger att AHI står ute. Och då tunen det har tid framlägga en årskodryck. Är det en som det där får att få ut av marknaden här i förrjön eller? Vi är bevisst till att marknaden för slukar var rättliga stora till att det står AHI i att få sådana vör in istället för att där och sådana vörnar som långt är det. Alltså samma släm med bara sådana då vet jag. Och så det definitivt näka så vitt att la hitta tattar in eisne 18 Ungt visst. Och följa det eisne till kunde kappast vi ett nu årskodryck som Red Bull och Kult. Helt definitivt. Ja, det kan se ja. Helt definitivt. Ja. Men nu är det så att det är ju en capping i morgon. Vi tar vara torch någon SMS. Här till så skulle lägga fram fyra ja, alla timmar som nu får komma hit ja. För heter avska till connect. Jag skulle brottas skulle stanna framför nekvon folk som kommer hit ja och skulle faktiskt sälja en vara. Ja, det är faktiskt att det kommer ju inte avska. Vi är ju van vid att lägga fram en skola först och här så jag vet att lämningen i kvanta och det är så nek färre folk än flötte och nu är det knappt jag vill nek mer. Ja. Men är det konstruktivt eller destruktivt? Alltså är det alltså nu vill man ju inte nervös utan man ska stanna framför så någon folk men alltså är det nervös man kan bruka att lägga eller? Ja, alltså man kan säga det som en erbjudning som bara må komma till att det nyttar inte till att du blir utastående visst utan så att du klarar att stanna framför någon folk och fortälja om vörna så där så jag tycker att det är som ett gott ting och
en sån avbjörning som kan säga att det är rätt motiverande att skulle som lägga fram och sen få vidkänning från sån folk som är alltså till dömes omkring här för värsta där just nu alltså liksom till klokfolk som har nekvitera som så får vidkänning från timon till resan något sånt. Kvart är vinningen i kappingen? Alltså helt rätt undanför alltså Ungt virki är till skipa så i halter och i Danmark är det 12 regioner eller så säger och så en är förjon som alltså till 13 som har till Danmark och vi tar till Danmark och tar en vinnare i kvar region och så blir det ett sort Danmark som är skapet eller sort och han som vinner förjon som vi gör det. Och det är så en underkapping till Young Enterprise som är en sån nog så stor kapping. Jag hade ju ner i London, hade ju mer. Och kvar är domare här hemma i förjon. Alltså nu vet jag alltså vi där finner vidare men vidare alltså han själv han Rannelse, han plerar vara i värsta där och sånt. Och jag vet så en folk som har vi i värsta Angera och så här. Det var jag alltid skulle ha det som en surprise eller ett överraskning. Ja, vi där syns jag vidare den. Det vill jag det känsla. Okej. Hur snägg luttaka är vi här i förrjun alltså? 25 balkar alltid är det. Ja. Så det var rätt här hör. Det ser det mesta närgrande ja. Och är över 100 luttaka tillsammans. Ja. Hur väl för är det till den i morgon? Där för gänga harst ut på hur ja, alltså vi får bara arbeta vi alltså träna fram löna chocken om att det och vet om allt hänger samman som det ska och kan klockan i morgon börja till det ja? Han typ ja. Och hur lunch helt av fram? Till 6 alltid. Ja. Så har vi tar 4 minuter eller lägga fram och så. Träs ni morgon ja. Och ödlig välkommen att torcha hit ja. Ja. Det får helt så fram att lägga det. Ja. Är det så är det som bara kan lägga fram om att det eller är det framhållande? Nej, det är inte framlåt tar vi vinnaren funnen. Okej. Och har vi autograf mitt av torchen i SMS? Ja. Okej. Det var spännande. Vi tackar för samrøðuna tid och gå ett ny morgon. Tack för det. Yes, jag hade vi för bara runt över vid en läge att chat. Ta ver Justin Timberlake, JC, vi suit and tie. Bänt att man lyssnar där. Can I show you a few things? Little baby, 'cause I be on my suit and tie shit. Check it. I be on my suit and tie shit. Let me show you a few things. Let me show you a few things. Wait a minute. You ready, JT? I can't wait till I get you on the floor, good looking. Hey, going hot, so hot, just like an oven. And I'll burn myself, I just had to touch it. But it's so fine, and it's all mine. Hey, baby, and we don't mind all the watching. Hi, 'cause if they study close, real close, they might learn something. She she does it. She's so fine tonight. And as long as I got my suit and tie, I'ma leave it out on the floor tonight. And you got fixed up to the nines. Let me show you a few things. All dressed up in black and white, and you're dressed in that dress I like. Love is swinging in the air tonight. Let me show you a few things. Let me show you a few things. Show you a few things about love. Now we're in the swing of love. Let me show you a few things. Show you a few things about love. Hey, stop.
floor tonight. And you got fixed up to the nines. Let me show you a few things. All dressed up in black and white. And you're dressed in that dress I like. Love is swinging in the air tonight. Let me show you a few things. Let me show you a few things. Show you a few things about love. Now we're in the swing of love. Let me show you a few things. Show you a few things about love. Hey, get out your seat, ho. All black at the white shows. White shoes at the black shows. Green card for the Cuban links. Y'all sit back and enjoy the light show. Nothing exceeds like excess. Style guy out from having the best of the best. Is this what it's all about? I'm at the rest. The brunt, my rent, disturbing the guests. Years of distress, tears on the dress. Try to hide a face with some makeup sex. This is trouble season. Time for tuxedos for no reason. All saints for my angel. Alexander Wang too. Ass tight denim and some dunks. I'll show you how to do this, young. No papers, catch papers, get high. Out Vegas, Sousa's on doubles, ain't looking for trouble. You just got good genes, so a nigga tryna cuff you. Tell your mother that I love her, cause I love you. Tell your father we go farther as a couple. They ain't lose a daughter, got a son. I'll show you how to do this, huh? As long as I got my suit and tie, I'ma leave it out on the floor tonight. And you got fixed up to the nines. Let me show you a few things. All dressed up in black and white. And you're dressed in that dress I like. Love is swinging in the air tonight. Let me show you a few things. Let me show you a few things. Show you a few things about love. Love, love. Let me show you a few things. Show you a few things about love. Hey. Oh. Og beinleiðis vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve vi følger ungdomsra og fråskaparseter følger. Yes, hadde var Justin Timberlake og Jay-Z vi Suit and Tie. Nu er vi kommet til Kjak, som snur seg om skrase perla. Her Stefan Skårene årstyrere. Gjør så vel, Stefan. Takk for det, Maren. Hallo og velkommen til Kjak-innslag i sin nødje ungdomshendingen i Aras 2. Og her er så atlanen at ung som kanskje har en luttland politiker i bøtjenen, eller bare har AHA for samfelagsfrøði kunne tjekkast om aktuelle evner som oppe i tøyene. Og vi grønna tjekkbore i Voksbotn i det sida Johan Huskar fra Hugsa, Rane Skalum ur Ungon for Midlotjen, Tormarne Veie ur Unga Tjovelde og Rasmus Holm ur Sosialistisk Ung. Velkommen til alle sammen. Takk for det. Takk for det. Takk for det. Og i dag evne så borgarliga vigsler for samkjent. Og i sørste vike bo av trutcher tinglimmer fra at her får jeg legge oppskått for tingje om at løyva samkjentun pøron at få borgarliga vigsler. Og henda hatt kunne samkjent pør få sommerrattende som under tjon. Paul Mikkelsen ur Framsøkt, Rik Mordam ur Janarflotsjonen og Bjørst Samuelsen ur Tjovalda Sia, at de, og jeg siterer, vilja djeva tveimon av sama kine, jaun sett han ratt a genga saman u borgarligt tjonale, og såleis få som avbyrd, rattende og vernd som under tjon, et nu at kunna tryggja kvarjon øron arv. Og i Danmark hava samkjent pør kunna finne skrasset perla sujan 1994, og hava hervi haft forsyrgjera skilte i fyrir kvarjon øron, kunna haft felagsogn, og fevnt av reglun om sunderlesing og tjonarskilna, omframt av reglun om skatting av tjonon, og sosiale veitingar til pør. Det middel anna hese rattende, og i tei troi vilja djeva samkjendun og i fyrjon eisne, og oppskådet vil vantande lagt fyrir tinsje og i hest. Senast årene hever ratje og i Vesterheimnon, eller i okkara parste av verene vere, at allsamt flere land av imsan hot løyva samkjendun at giftast. Island, Danmark, Norra, Sverige, løyva samkjendun pørun at giftast, medan Finland hever okkursle av skrasetun perleie fyrir samkjend. Heromframt hava Holland, Belgia, Spania, Kanada, Sur-Afrika, Portugal og Argentina senaste 12 årene, eisne løft samkjendun pørun at giftast.
Og heromframt det nøkker Underland som hava imiska skipaner som onkersvekna virkjenna perla middelen samkjent. Her kan jeg nevna Frankrike, Tyskland, Stora Bretland og nekre stater i USA. Men om vi venter okkur til Kjak-panelet, om vi byrja helt stort, vi høyre tikkara støve til Hettamale. Om vi byrja vi tar her til venstre Rasmus Holm. Hvor hun støva til at samkjent skulle kunne få borgarliga vuxli i Førjum? Vi er i 4 snuppskott nå. Det er faktisk et rettelig interessant mål for jokken. Vi har tatt oss nekk for meter. Vi synes det som er startskott til et mer moderne samfunn. Og det er nekka som vi vil ha arbeid ser nekk for i samarbeid jokkere. Ja. Takk for det. Rane Skalom, hvor hun støva til et oppskottet som vantande vil lagt fram i hest? Alltså nu är det här ombud i ungfrimiflotchen och som säger en pastor målflotchen eller som låter aktiv i det politiska arbetet vi målflotchen och nyflotchen och vi delar avskåna så målflotchen här vid som vi där så välskrona vilja varvita eller välja godja nationalband så det är nog inte lögn att jag säger det lustar mig nog inte klöcker det vill säga det är inte fyra snoppskott. Tack för det. Johan Huskar ur Huxa Folkaflocks ungdomar kvar tvinnstøva til dette målet? Ja, det er så när vi till vid Folkaflocken om vi har som så snäcka grejer stöv till målet så vi har då så snär att det är whittlevechnar och högt lofte så vi rumar till att det är imsar avskåner till att det kommer till det här målet och till vid alltså gåtäga vi själva till att det är imsar meningar om det. Men hur så tunnstøva till just detta om att leva borgarliga vuxlon för det samkjent? För mot vi kommande är det så snär det är alltid områden till att vi gör lower här på henne så är det så snär vi inte får folk ju jag gör negativt och hotel och helt inte till vi alla gör folk nega. Så hvis det ska komma till att du snackar om en juridisk rätt till att kunna skrasitta det per lei så är det som så fyrtøy. Tormarn var jag samspårningar till tøyn hver tunnstøva till Malum borgarliga vuxler för samkjent? Ja, unga tjål är självsagt för att samkjent kan gänga samman och borgarliga tjånaband. Vi med efter en spurning om grundläggande mannarättande och att öll skulle vara lika för lovene. Och vi då är så strongt då att vi få målflotchen och tjålde att det var som huxande med det. Och ut i arbetet så är det stövande minne vi har tack för det år så ska tjålde eisen ta stöd till den spurningen och vi vannar ju att det eisen säger ja. Det är ett mål som är bank till högra benet i alla vet. Tack för det tid. Rasmus Holm, kan du greja sig fra kvui halda tid i socialistisk ungdom att samkjent skulle ha rätt till att få borgarliga vuxle? Alltså vi är inne i två här som vi gänga rätt högt i att frälse och janstøv och tålsam ska vara med alla människor och inte missmon. Och tog halda vi simpelthen att det ska vara för öll och sen tar det kommer tricklägen till att man kan bli gifter som samkjenter. Här är det så tricklägen som man spelar redan jag vet. Ja. Rana, det är gott att det är janstøva och trickläge tja samkjentum pörron att det är kunna få så med ratten där skilter. Hur tänkte du sjund vet du? Alltså för det första så menar jag det att det här var en mannarätt och sottmål som täcker stängene fullt ut. Och vi har som möjligheter för en för alla öcher en för vindlöv och en för arbete och alltså det är inte som vi sätter så just bara och så har vi för en känslig orientering som man kallar det här. Det så vidare valt att fokusera på ungfrimiflotchen. Det är med landet här att röjna vi har valt att bruka tog på evner så vid med mer avtagande för det förska samhället. Men med du att samkjent bör ha som rätten som hinskjent bör alltså visst är det inte så att hur så hända loven ska göra några fantastiskt örvelse för dig. Vi för inte stoles ner och visst det snurrar sig om detta vi har fått några regler i skifter så mot det väl kunna finna ut att samma som andra personer som inte lever ska sätta en perle med och kvinna vi har lägg fem folk som lever så kanske 20 år det var samma så utan trobläggar att man kan göra outheller alltså du har onka förring som helst för affärer så att lower lite bindande shell vi har partner så det är som är du bench för Tormarna under mismoner mellan hinskjent bör och samkjent meter rand skala om samt vi nu. Nej, det är inte. Det är en spurning om att jaunsätta öll för lovene. Och vi har en bulk i samfunnet som inte har så mycket adgång till de lover som landet har. Så har vi ner bulken inte adgång till det samma rättarsamfunnet som resten.
Och det är en otroliga kärlig stöva för det förska samhället. Och vi söker nu, nu säger Ranni att det är mer avtråkande mål. Det med vi slett inte. Vi söker nu att det förska samhället är hött. Flere unge folk flyttar landet nägrant. Och en av huvudgrunden till det är att det förska samhället simpelthen är för trångskikt och är snöjt. Rann skal om for trångt skikt för samfunnet som ikke gjør samkjent om ratten der, men jeg nevnte I början at tar man sett det danske loven gilde om skraset perle at her noen virkskifter dømmes innenfor skatt og pensjonsvirskifter og sosiale veitingar som slag her og I samkjent bør ikke hava så med ratten der eller skilter som hinskjent bør det ikke nøkker ting som du kan oppnå ved at få skraset til et perle på ankra måte som du ikke, som samkjent ikke kunne få I det, men som vi brøtt vi hesar lånen? Det kan väl vara att det är några virkskifter man kan hitta efter som man säger kanske vi kunde meta det ut från hästen här som kunde vi försvara det. Men vi har tidigare stöv och tåra tagarna stöv och säger nej, vi vill inte vi känna hata perle. Och grund att akkurat hugson om familjerna och om tjonarbandet till dömes skraset eller kvart det kommer från och kvart det är för några att det har ju etablerat till att välja om familjerna som är kona och böd och det är mer vidande inte omöjligt att ordna sig vid skiftan juridiskt är så inte jurist jag vill inte uppbygga men mer vidande kan jag gott göra en avtal vi andra människor. Rasmus, ja, men du ser då sån om familjen alltså vi vet det att familjen är släkt samma som varför kanske bara all trusar så gärna. Alltså det här så det här hon vill industriella eller rättliga stora bröding så kan jag inte så stolt trusar och så vi såg att man familjen vill se som en mamma vid vattnet det vill etablera som en familj är snitt där. Familjen är inte samma och tyska hade chans för att sätta gilt. Ja, så så en höttan mot familjen vi att sätta så det gilt. Nej, alltså vi ser så att vi så jag inte att vi för en här familjen att tänka kor men helt alltså det är flera folk som är på på och skilt så det har bättre samtidigt att det är skilt ända det är gift så det är inte incentiv att bli gifter och här håller det kanske vara fokus på kvart är det vi så att henne ända mannen alltså henne och några barn och henne och familjen bäst det är runda på korna så gå så att han är gift och vi så att chatta familjen eller familjerna som verande ett par och barn och det är att alltså hugskjone kunde brötas och folk kunde bröta hugsan men det är inte ens betydande vi att alltså att är pövast eller vi pövast att gå till att här och pösa sig en vaskvärd och hoppa vi på vagnen så hemma det bröta så nu måste vi isen bröta det det är inte allt som kommer utanför som är fantastiskt det är inte allt huskot bara till att grannar landjorna just det mest det vid nöjaste jag. Johan Huskart hon nämnde att du tog under vi att samtidigt kunde få någon form för skraset perle I förrjun kvitter så det. Ja, det är helt enkelt att för mot vi kommer så snurrar det här som mer om till att du ska ha en rätt att kunna leva fri. Så mycket aldrig måste det ha och vi borgarna till att kunna finna det av inrätta sitt egna privatliv så är det som tema det bäst för dig själv. Så det är sagt så med inte det alltså hvis man hickar efter hvis du först hittar efter en tjonarband. Ett tjonarband hur existerar längt och en skick mot bröst som kristna I förr det existerar längt och till hur akkurat det man ska föra sätta det in I den kontexten till att det är just nej och att man skulle kunna ha det från en allmänna så att det omsväckna ska vara en jag vet inte om det ska vara en form för att kunna leva här på henne. Så det är sagt det bara så säger Rasmus säger Johan det att familjen är bröttar och vi trycker somliges på att alltså att tjonarband ska vara mellan en man och en kvinna och en man och en kvinna samståndes så inte fler än det. Och så är ni här på så hade jag styr Östskimland till att han teker här på och nämner stakar upp I allt där som en familj. Jag hade syns Östskimland till man för att ta som till att nu knappt ska allmänna stå han komma in här på nästa som hans hättne pasta tjonarfälla in här på henne. Men du tänker under vi as samkänd kunde få ett skraset perle också väckna och här vi börjar behandla några som lojust en giftum perle. Ja, snurras ju om att man ska kunna föra till en säk för att skulle kunna ordna det kvar och när för att något man ska arva då och ta det kommer till alltså några juridiska rätter det har vi som så en men det går under vi att ett samkänt per kan föra till en allmänna myndliga kommunkontor och skrasätta så ut perle om det kommunkontor eller en säk för det lägger som så inte helt står då men det är nog stundningar med i samband med alltså vi tar som att man kan föra till allmänna och skrasätta perle och här vi får
omkring form för status, alltså det är några ting som du inte kan ordna en sak för det. Ja, hvis det er noen ting som man skjønner ikke kan ordne ikke en sak for, så vil det skjønne at jeg som vil vilt til at om det skal være kommunkontor eller hver enn det skal være, så. Tom Arne, du markerer deg? Nei, det som er veldig viktig at ha i hoved at han må vidge til Mali, at her skal ikke setas du gildi en serordning for samkjent, på samme måte som vi ikke har sett du gildi en serordning for svartfolk, eller for jøtar i førgen. Vi må trytja til at rattarsamfleie er jamt, for at skulle ha lykka adgang til lovene, og vi er dag for tjonabandslovene. Så løyver du ta med samkjent inn ut av første rattarsamfleie, stedet for hvis du gjør det en ordning som vi kallar for skrase parle eller registrere partnerskap som det er nirre, så gjør du en serordning for samkjent einans. Så du vil fære så lenge som til man gjør som i Danmark, kan man brøyde tjonabandslovene, og sier at tjonabandslovene er galtande for APR og en sekvett. Ja, det er det som vi vil gjøre, men det merker ikke at det er gift og kyrkjen nødvendigvis. Det merker på det, så kan vi om man er kommunkontoret og få til skraset til tjonaband borgarliga. Janne? Ja, altså vi har søvann har prekvast å sjå flere finner, at det er ikke bare det handler om. Och vet du säga att det handlar om? Det handlar om det att du inte är bröjda en hookbord till läge du inte är bröjda en hookbord och du inte bröjda några konstellationer ejsni i hoa hem till alla människor. Du helt det att ja men vet du kvärt vi flyttar och vi nu ska en enlig mamma och barn vara en familj och hon ska vara gift i allmanstående och vi vill ha det att män och kvinnor kan gifta till finansliga allt det här ska se med tjonaband med per en man och en kvinna. Vi har ikke bruk for gift og vi er en statslig organisme. Tjonabandet med at vi må velge om tog at tjonabandet er med mann og kvinne, og vi har ser fra søvende rundt om åken, i Øtlandhamland som heter gang 4, så det Kjak at det snur seg ikke bare med det. Neste som vi har folk har flent etter åkken, og har flott i nekvar om man snakker om gløyebreid og skraplan. Men vet du hva? Hva er det som du er bench for? Ikke bench for nøkron. Nei, men hva kanst du umynda der for hende at han har? Det som er veit for hende at han har. Det er at du vil føre det vi er. Og vi har sett at eisne kære mor Danmark er der sitter minister och tvinga folk emot det här vilja och då tar frälse från folk som vill låna att det skulle gå till några ting som tar grundläggande det är emot det. Det snurrar sig inte bara, det snurrar sig bara det skulle vara lycka för lån. Det snurrar sig på samma måte att ta frälse för örmänniskor som vill låna. Tormarne har tagit det. Ja, det som vi flockren ger här, han får in och röna spå om framtiden och han värderar till att hvis vi ger det till så brödningen så för samhället så automatiskt att rulla till hundarna. Det får inte hända. Tui att viljen tja fölts någon till att göra så brödningar. Han är till stigar och han är till stigar att göra så att samtidigt kunde gänga samman i borgarligt tjonarband. Ikke till man ska få gifta sig i allmannastånd som redan skjuter upp här. Det är inte till att göra. Kjak skulle samtidigt kunna gänga samman i borgarligt tjonarband och få det skrasset ner i kommunkontoren och det är bara det som spurningar och här är inte andra tås. Det är oförsta klara vi samma sätten att samarbeta bei myflöchen och med som sparman och ha giftningar mentlägga. Men det är inte det som man säger. Men tog en gånger äggla kött. Johan, hur ska du den helt stötta vimmer? Ja, du är nu Arne du till ingen som nämnt till att Holland är senast nu runt att göra det till att samtidigt ska kunna giftas och jag skulle bara nämna här när redan tog sig som glöjbreden och tar Marni här under vi syns otrygg mot sövn här bara men det är alltid till olja bei i Holland här arbetar man nu för det att du ska kunna löva bigami så hur ska vi stäcka vi alltså till att du ska hvis vi gör tjonarbond med den samtidigt hur ska löva polygami alltså det är nekmar vanligt att ha flera partner än det här med samma polygami spyr Johan glöjbreden är inte argument det är kalla framgång för en glöjbred det är helt bort vi det är samfällig brötes en något som vi var nöjda att gå till det som Rane ger här han säger att så här ska samfällig så ut och så röjnar han tröst att han är i fölk. Det är det som vi flocken ger. Det som vi skulle spyrja oss själva, det fölkje som ger politikken, eller det politikeren som ger fölkje? Skal politikeren som vi flocken fører form og samfunnet skal så ut, eller det fölkje i samfunnet som sier at så skal politikeren skal så ut? Det är det som är essensen som man. Ja, och det är väl einfach. Det är alltså när man ser vad händer. Jag har inte fortalt här tar man hur du ska hålla och du ska huxa. Jag vill helt inte sagt att du ska passa i den kassan här. Jag vill helt inte lagt det under att just näga. Men vi rör hålla en post med Kjak här på här och se att det heter också huxa och att servern visar någonting och att erfarenheter har visat någonting. Och till lär man ju ska huxa det. Men hur tänker du ser på det?
För tänkte det är som Johannes nämnde. Så måste några ting och Rannalandsjoken ungefär vad det nästa krav. Vad det nästa initiativ från populistiskt vad det nästa populistiska initiativ för att testa inte minst som politiker vill testa sån ön väljare ska. Nu skulle det gifta sig kyrkje. Och så kommer fler andra ting vi själva det har så svårt för in. Vad är det för server du faktiskt menar vi? Stefan nämnde ju en Rick London som för har insett då att skrasperla som har flotta men han har vi mest. Men vi tøyen vi nu vi får runt det ut till få nu alla kursarna sista replik och nu får börja vi hin ända och cha Tormarna kvad så för där för händi häst det är det uppskottet samtidigt och kvad hur så sagst du hur länge kan det få eller tutning? Jag vill säga så att det är en vilja till steg för som falsk initiativ att samtidigt skulle släppa gänga samma borgarliga tjonarband. Det kan geta samma vad vi redan säger och helt om tjonarbandslarna så länge falsk hever eller så länge falsk gånger in för att det ska göras så är det så att han malai vi skulle färra och att kalla det för en glöjebred till allt med himmel gör det är bara fullständigt bort vi tog att det är för ut och spå om framtiden och det som viljen som är förrjun är till borgerligt tjonarband. Det är inte några vi polygami eller giftas allmans. Tack för Tormarna Veje. Johan Huskar för högsta du säger att du tagst under vi skraseten perla för så arbete för smålen är gäst. Ja, för mot vi kommande så vill jag säga att det vill vara min aheten till att allt det som ska äkva för sin uppskotten stämmer till äkne sannföring. Och ta det sagt så var jag inte till att för att vara så snällt att alla när vi ser från till Askån till att vi moderna låg som inte alla lägger nökna gera näga och helt inte ska vara så snällt att de får en nökna och gera det som det är hot till. Ranskal om alla grannar långt ni har omkring form för skrasset perla är det inte tog på vid för nästan få så där. Det är mer än en urge att föringar har skär fram ur politiska mål i avgöran men är då inte så hur heter det här någon enda male och helt inte immun till det huxan så vi det har om tjonarbandet och om familjerna. Vi då inte så att det stolar några som helst familjeliv i följa. Tack för Rane och sista vi med affär Rasmus Holm. Hur ser du gångt nu som all när vant du att ta kan bli samtidigt? Ja, det här som vi hoppas på är så att det samtidigt vi tycker på att kärlek till all folk. Och så just här som har startspilt här att moderna samfelaget så vi launchas efter att janstå och frälse ska vara mitten av folk. Och så ösne halta han med minoritetsbulten för på den bästa maten så vi kommer. Så för att säga tack för vi tar förra låtagarna i Kjak-panelen näsvär. Här är vår Tormarna Veje, Runga Tjoveldnon, Johan Huskar ur Huxar, Jan Skalom ur Ung för Midlotchen och Rasmus Holm för Socialistisk Ung. Och så för är att säga att vi är fundrerar så det är gott att söka de efter i rasarummen, han går domnen upp. Vi arbetar samman här för några år sedan. Så för att kvar år är efter till enaste kvinnorna vi bara Maren Eidsgaard just då. Ja, tack för det Stefan. Ett ekvilia avhåverst Kjak. Nu får vi ta kvar en sang fra och efter det så kommer Lusingar och Tynte köras 2. Så hörs vi 18 Tynte till 17 timmar. Sangen är I Knew You Were Trouble till Taylor Swift. Time, a few mistakes ago, I was in your sights. You got me alone. You found me. You found me. You found me. I guess you didn't care, and I guess I liked that. And when I fell hard, you took a step back without me. Without me. Without me. And he's long gone when he's next to me, and I realize the blame is on me. 'Cause I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now, flew me to places I've never been. Till you put me down, oh, I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now, flew me to places I've never been. Now I'm lying on the cold hard ground. Trouble, trouble, trouble. Trouble, trouble, trouble. No apologies, he'll never see you cry. Pretends he doesn't know
Og beinleiðis vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve vi Førja ungdomsra og Froskaparseter Førja.